Så här har vi en väldigt fin tv-apparat. Det var den vi visade på IFA. Fast nu har vi satt dit en fronthögtalare och en specialdesignad fot. Så det är vår premium tv. Och för den så har vi fått rätt många priser. Och vi förväntar oss att vi kommer få rätt mycket uppmärksamhet när vi väl tar den där till marknaden. Den heter EC980 och de här heter EC970. Och de förväntas komma till nordiska marknaden under 2014 på hösten. Det här är ju samma modell som vi har lanserat, utom att vi har plockat bort högtalarna i den här OLEDen. Vilket gör att priset kommer ner ganska avsevärt. Då kan man, det här är vår så kallade entry-modell på OLED. Det är fortfarande en premium-TV förstås, men det kommer ner i pris att fler personer kan köpa. Är det en ren monitor alltså? Nej, högtalarna sitter på baksidan istället. Så där vi har satt dem där istället. Bildpanelen är identisk med 980. Ja, precis. Så det är 970, EA970, och den som finns på marknaden i Norden idag heter EA980. Det är identiskt bildkvalitet, men för det som finns lite VR på 5 minuter. Ja, precis. Så. Och sen har vi Gallery OLED också som finns på marknaden idag. Det är för dem som vill ha inte bara rått bilder, men har mycket kraftigare ljud. Precis. Ljudet sitter i ramen här. Men det går även att ta bort ramen om man bara skulle vilja använda den som en skärm. Och så kan man ha ett externt ljudkälla kopplat till den. Så, för det är bara en optisk kabel som går ut till ramen i det här fallet. Så då kan du ta den optiska kabeln till vilket ljudsystem du har. Är det, stämmer det att det här då är LGs den enda flata OLEDen som LG tillverkar? Ja, det är den enda som vi har just nu, ja. Precis. Och förutom den här koncept-TVn som går mellan, som kan böja sig mellan runt. Men den finns inte på marknaden än, så. LG var tidigt ute med 4K. Och jag har stått ut vid line-upen ganska kraftig, ser jag. Ja. Vi var ju först med 4K, så vi kom med redan 2012, våran 84-tummare. Och förra hösten så stärkte vi det utbudet med två nya modeller. Och nu kommer vi med tre nya modeller också som under våren här som kommer komma ut. Så på marknaden kommer det finnas fem modeller som vi kommer sälja under 2014. Och då, det är de vi ser på vägen bak här. Det är de vi ser här. Och längst upp till vänster har vi den mest nedskalade Ultra HD-modellen vi kommer med. Som kommer vara tillgänglig 49 och 55 tum. Och har en prispunkt på ungefär 25 000 norska kronor. Och nedanför, så längst ner till vänster, så har vi våran mellanklassmodell av Ultra HD. Det här är fortfarande premium TV-apparater, så, men inom rangen premium-apparater så är det vår mellanklassmodell. Så kommer i 55 och 65 tum. Och sen har vi våran premium Ultra HD som är i 65, 79 tum, 84 tum och här borta har vi också en 98-tummare. 98, ja. Här har du också sett något på lydsidan, så du har högtalare på ute på sidan. Precis. Vi förstärker ljudet i den 65-tumman till 84-tumman genom att sätta in högtalarna på i kanterna. Men på 98-tumman så sätter vi det i en soundbar som kommer ner under tvn när man startar tvn, på samma sätt som vi hade i höstens modellen. Vi har ju tidigare haft Ultra HD TV-apparater i 55 och 65 tum. Men nu kommer vi med lite nya storlekar. Det är ju premiummodellen finns till exempel tillgänglig 79 tum och 98 tum som är nya storlekar för oss. Det är för att vi ska kunna hitta
en TV som passar alla sem och stång och och eftersom det kommer nya störelser så så har det också nya möjligheter alltså det går ju stadigt mot större TV ja. Så kommer det modeller emellan som danner mellantingen då för det är inte länge sedan 65 blev regnet som väldigt stort nej precis och jag husker när det först 84 tommarna kom så regnet sig som enormt och så ser den här 79 danner en fin mellanting där ett alltså det var rätt intressant inte minst prismässigt kanske. Ja, precis. Så det är ju för att man ska kunna tillgodose alla behov, de som är en TV för person och plånbok. Ja. Hur ser det ut prismässigt för den här nya 79-tommers storleken? Ja, det kommer ju hamna någonstans emellan vårt pris för 84-tummaren på 130 000 och vår 65-tummare för ungefär 65 000 så det är någonstans däremellan. Vi har inte gått ut med några rekommenderade priser ännu. Den har vi ingen prispunkt på ännu, men det är ju väldigt fin TV. Ja, det kan du se. Här börjar det ju verkligen att konkurrera med projektor som verkar det i alla fall störelsesmässigt. Absolut. Och om man vill ha den här typen av storlek på TV så är det här bland det bästa du kan få med IPS LED-panelen. Så det är väldigt fint TV. Här går det i flate bilderpaneler. Det har inte gått för några huvudvarianter på traditionella 4K-lineupen deras. Det är kun OLED som deras kurva. Ja, det är just i OLED-panelen så har man möjlighet att böja panelen på ett annat sätt än i LED-panelerna. Det går att göra det i LED-paneler också, vilket vi har en 105-tums Ultra HD LED-TV här som vi inte har ett lanseringsdatum för på den nordiska marknaden. Men det går att göra det i LED-paneler också. Men vi har hållit oss till att ha LED-panelerna raka. Som uttagat den bua prototypen så har det gått lite flatt igen. Ja. Netflix kommer ju med en 4K-tjänst som vi kommer klara av att spela upp i våra TV-apparater. Vi har stöd för i stort sett vilken källa du än kan tänka dig att spela upp ifrån HDMI 2.0, USB via våra DVB-T2-mottagare och även satellit och kabel kommer klara av att spela upp 4K-material så du kan skicka det på alla sätt. Så man kan säga att kanalerna för att skicka och ta emot materialet och spela upp det, de är öppna. Nu är det ju upp till de som producerar att göra det tillgängligt för konsumenterna också. Så att på våran sida så har vi det klart kan man säga. Det är några producenter som frister lite med för exempel harddisken för de här på köpet med färdiglastat innehåll. Köpa nedlastningstjänst och sånt. Har LG gjort någon grepp där eller? Det har vi gjort. Vi hade en kampanj i höstas här att om du köpte en Ultra HD TV så kom det med en hårddisk som vi hade fyllt med 4K-material, både kortare och lite längre filmer. Jag tror det var 15 filmer på den materialet, men det man vill ha tillgång till är det stora utbudet som kommer på sikt förstås. Men det måste ju starta någonstans med lite filmer och sen så blir det mer så småningom. Här har vi en kurva för prototypen. Precis. Och den 21.9-skärmen gör ju att man får en väldigt fin filmupplevelse. Det täcker en stor del av synfältet och det blir en väldigt fin inlevelse när den också är kurvad för att du får mer djup i bilden. Här får du säkert en kinoupplevelse med en bred horisont och filmer som fyller nästan hela synsfältet. Ja. Och just den här TVn är utrustad med specialhögtalare som jag har fått designade från Harman Kardon. Vi har dock inget lanseringsdatum eller pris för den här TVn just nu.
Nej, det är en prototyp. Vi har, jag vet inte vilken marknad det skulle lanseras på framöver här, men det har som mål att på någon marknad lansera den. Så det här är faktiskt ett annat sätt. Ja, men jag vet inte vilken storlek vi pratar om här. Det är 98 tummar som kommer att vara den största som kommer till nordiska marknaden. Det är intressant att se att 21.9-formatet måste göra lite comeback nu. LG har ju 21.9-format på PC-skärmar, ja. Har jag sett. Tror du att det är ett format som kan bli aktuellt på flera TV ändrat? Det vågar jag inte spekulera i. Vi kollar väl intresset lite med den här TV-apparaten och sen så får vi fokusera hur öppet framöver. Det är klart, ska du ha kinoupplevelsen så är det något sånt man gärna önskar sig. Ja, men jag kan tänka mig att det är just i den här storleken som det passar väldigt bra också med 21.9-formatet. Det är lätt att täcka höjden på rätt sätt också. Okej, Erik, nu har vi sett mycket exotisk OLED och Ultra HD, men tillräckligt så har det såklart mycket bra TV:er i mer folkliga prisklasser. Man snackar såklart om cinema-serien deras. Ja. Vad ser du där i kjolskolan? Det är väldigt roligt att vi har fått in en design som kallas skandinavisk design på de här TV-apparaterna. Väldigt... På foten kan man säga att vi jobbar mycket mer med detaljer som i metall och borstat stål på vissa och lite robustare och stilare design. Sen ska man komma ihåg att det här är premium TV-apparater i sin klass i full HD för under 2013 så var det här det absolut bästa man kunde få och det håller fortfarande otroligt hög standard, så det här är verkligen strålande bra TV-apparater. Det var det att det har kommit så pass otroligt bra TV-apparater som OLED och Ultra HD som gör att de här TV-apparaterna på ett sätt flyttas ner och utvecklingen går framåt. Men det är otroligt bra TV-apparater. Det är ett gott poäng som du säger, vi har mycket extrem i TV här med tillsvarande extrema priser. Ultra HD och OLED är ju fortsatt ganska uppnåelig för väldigt många TV-köpare. Här snackar vi om påkostade, goda, full HD-TV som är mer tillgängliga. Ja, precis. Det här kommer vara ett större volymsegment, definitivt. Det kommer vara. Men vi tror även att en del av Ultra HD-segmentet kommer att komma ner till en större marknadsandel. Så att, men det här är ju det stora volymsegmentet, så ser vi så. Vi har inte så mycket 3D på mässan i år. Hvordan NG har alltid satsat stört på det jag kallar cinema 3D, det jag kallar polariserat det. Ja, det jobbar vi fortfarande med och det blir ju extra bra i Ultra HD TV-apparaterna där du får dubbelt så många rader så att där får du en mycket djupare inblick i det hela. Så det är någonting som vi fortsätter att arbeta med. Det är det.